Kristinehamn har sedan medeltiden varit den viktigaste handelsplatsen i östra Värmland. Härifrån utskeppades stora mängder järn från Filipstads bergslag ut över Vänern och bort över världshaven. En stor betydelse för Kristinehamn hade fastingsmarknaden som flyttades hit från Karlstad i slutet på 1600-talet. Under en lång följd av år på 1700-talet så möttes på fastingsmarknaden bruksägare och bergsmän och köpmän, och här fastställdes varje år världsmarknadspriset på järn. 1849 så började en hästdragen järnväg att byggas mellan Sjöändan och Filipstad för att tillgodose järnbrukens transportbehov. Och till järnvägens behov av utrustning så grundades en särskild mekanisk verkstad som sen fick namnet Kristinehamns mekaniska verkstad. Alldeles före sekelskiftet 1900 så köptes det företaget av Karlstad mekaniska verkstad, och man koncentrerade utvecklingen och tillverkningen av vattenturbiner till Kristinehamn. Och Karlstads mekaniska verkstad i Kristinehamn blev under 1900-talet en av världens främsta tillverkare av vattenturbiner. Det berodde mycket på Elof Engelsson, som under första halvan 1900-talet var uppfinnare, chefkonstruktör och överingenjör i Kristinehamn. Och en av de produkter som man tog fram var en helt ny konstruktion av vattenturbiner, en så kallad Kaplan-turbin. Själva grundmodellen för Kaplan-turbinen hade uppfunnits av österrikaren Viktor Kaplan 1913, men han fick den aldrig att fungera ordentligt, framförallt inte för större vattenkraftverk. Och det speciella med Kaplan-turbinen var att den kunde användas för stora floder men med låga fallhöjder, som man till exempel hade i Göta älv. Det gick inte att utnyttja den vattenkraften med äldre typer av turbiner. Och på Karlstad mekaniska verkstad i Kristinehamn så lyckades man under Engelssons ledning att konstruera fungerande stora Kaplan-turbiner. Den första, lite mindre turbinen installerades i början av 1920-talet på Forsviks vattenkraftverk i Västergötland, men det stora genombrottet kom 1926 då man byggde ett kraftverk i Lilla Edet. Hela den stora vattenmängden i Göta älv föll här ett par meter, och den lyckades man då bemästra och utvinna tack vare en Kaplan-turbin från Kristinehamn, och som då bland annat innebar att man kunde elektrifiera västra stambanan mellan Stockholm och Göteborg, men också att Karlstad mekaniska verkstad i Kristinehamn blev världsberömt. Det speciella med de här Kaplan-turbinerna från Kristinehamn, det var att de hade ställbara blad. Och det här kom man på med Engelsson och hans medarbetare, att det kunde man också utnyttja i båtpropellrar. Så man utvecklade den världsberömda Kameva-propellen med ställbara blad, och det blev en ny succé för Karlstad mekaniska verkstad i Kristinehamn. Utvecklingen av framdrivningsutrustning för båtar i Kristinehamn har fortsatt efter Kameva-propellen med styrpropellrar och med vattenjet som kom 1980. Och det här företaget, som är en del av Karlstad mekaniska verkstad i Kristinehamn som tillverkade utrustning för framdrivning av båtar, avknoppade sitt eget företag Kameva, som numera är en del av Rolls-Royce. Som sagt var, vi befinner oss i Kristinehamn och på en plats där det för tillfället är en väldigt massa propeller här bakom oss. Ja, det är propellerblad till våra ställbara propellrar som vi ser. Det är en del av kärnprodukterna vi tillverkar här idag. Som sagt, vart är vi? Vi är på Gustav Sviks fabrik i Kristinehamn, där vi Rolls-Royce har verksamhet idag. Tillverkning av propellrar, vattenjet, poddutrustning för våra marina kunder. Här har vi varit sedan 1997 när vi flyttade ut vår vattenjettillverkning hit. Och allt eftersom flyttat mer och mer av vår kärntillverkning hit i Gustavsvik. Och som vi hörde tidigare i programmet här, så är det ju en lång historik här i Kristinehamn med just det med propellrar, och det var Kameva innan och så vidare. Ja, det är en lång historik och någonting att förvalta och utveckla som vi känner stort ansvar för. Vad är det för produkter som ni gör här på plats? Ja, vi gör propellrar av olika modeller och storlekar, ställbara propellrar som vi kallar dem. Det produktnamnet Kameva lever kvar i världen, signifikant för ställbara propellrar. Vattenjet är det andra stora produktbenet, lanserades 1980 kommersiellt, och vår Mermaid Pod lanserades 1998. Så det är i huvudsak de tre produktområdena.
Hur viktigt är det för er att faktiskt vara här i Kristinehamn, att ha er produktion just här? Vikten i det är ju främst länkat till kunskap, erfarenhet som går mellan generationer, mellan olika delar i företaget. Man kan säga att väldigt mycket av det är uppbyggt kring den här kunskapen om strömmande vatten, hydrodynamik, som kommer från återigen då vattenturbinsidan in till propeller och den marina branschen. Är det ett intressant jobb? Jobbet är väldigt intressant. Om du pratar om mitt jobb så är det ett nöje att gå till jobbet varje dag. Jag tror också att de flesta medarbetare känner att de här produkterna är inte som dussinprodukter i samhället, utan någonting som är unikt, spännande och intressant. Och just nu i dagarna så vet jag också att ni håller på att flytta, men ni ska väl inte flytta från Kristinehamn? Nej, definitivt inte. Vi flyttar samman i Kristinehamn. Vi har idag verksamhet på Gustavsvik där vi är nu och på Höje på södra änden av Kristinehamn. Vi har också förrådsutrymmen på andra delar i bygden. Och nu flyttar vi samman försäljning, kontraktsidan, eftermarknadsservice hit i Gustavsvik. Får en enhetlig struktur och organisation och en stor möjlighet att samverka bättre än vad vi haft tidigare när vi är utspridda. Ja, framtiden är ju spännande inom marin. Man spår ju på lång sikt att det kommer att fortsätta växa behovet av vattentransporter. Det är ett miljövänligt alternativ. Vatten har en bra bärkraft, det är praktiskt att transportera gods. Så stor utvecklingspotential inom marinsidan, och vi är verksamma där. Därför är vi hoppfulla.